inne på banan. Och sen så kommer nummer 29, Ajax och Nathalie Sterner startar först. Sen kör vi i nummerordning. Så att nummer 1, 2, 3, 4, 5 kan ju alla säga beredda. Nummer 17 och 19 är strukna som vi vet om hittills. Och anmäl som sagt gärna till inropet så fort som möjligt. Ja, Sara!